vi kolla hur mycket sprit en sån här fin pralin innehåller egentligen. För att göra detta har vi inhandlat 5 stycken prima praliner från Hemköp. 1 stycken morskniv och ett snapsglas. Då öppnar vi den första. Prasslar fint, den känns färsk. Så skär vi av toppen på karamellen. Oops. Ja, där kom det ju ut lite grann på sidan. Det gör ju ingenting för vi har 4 kvar. Mm. Notera att försökspersonen äter upp innehållet. Nej, inte innehållet. Nej, innehållet ligger här. Nej, jag menar ju ytterhöljet. Du tar karamell nummer 2. Den gången tar vi lite andra rörelser. Det började droppa. Ja, titta där. Titta där. Titta där. Nivån stiger. Mm. Även material nummer 2 slukades. Mm. Du ser här tydliga spår på kniven efter alkoholhaltiga. Nu tar vi karamell nummer 3. Oj, oj, oj. Mm. Det steg många milliliter. Man kan redan se här, glaset är fyllt till 10%. Mm. Tar vi nummer 4. Känns lika färskt fortfarande. Den här gången ska jag skära lite längre ytterst här så man får kvar lite mer utav karamellen. Se här hur fint det rinner. Titta! Jag tror minsann det var lite till i den där. Lite mer än de övriga. Notera ljudet när han äter. Låter det. Det är färska karameller här. Sponsored by Hemköp. Fast de vet inte om det. Nej, men nästa gång är det gratis. Eller, nästa gång tar vi andra karameller. Sponsored by not asking any questions first. Ja, så kommer vi här till avslutningen. Nummer 5. Nu har jag fått in det här. Ja. Som vi ser så har vi fått in det här. I glaset, och det är en hel del utanför glaset också. Ja, då återstår ju bara en sak då, att dricka det där och se hur gott det egentligen är. Precis, du ser på din bild där på nivån. Vi ska zooma. Det är som det här, som det här köket eller vad de heter, mat med Leif och Ulf. Det här är dryck med Leif och Ulf. Precis. Ja, det är nästan halva. Ja, då säger vi skål för sommaren som har varit och hösten som kommer och god jul. Mm. Wow, det drar nästan som en klaring. Ja, vi bryter här.